Nästa. Vi har ju formell förkortning är i lika med. Nej. Hola, vad är i? K är lika med. I2. Så tar vi i1 genom x2. Så tar vi x1. Så vi ska använda dem. Okej. Okay? Det spelar ingen roll var man börjar. Som jag sa, jag ska göra det på det sättet. Om det här är min A. Det är min B. Så har jag 9 minus 0 dividerat med 5 minus 7. Så har jag 9 genom 2. Och det är ju 4,5. Eller det kan svara naturligtvis 9 genom 2 också. Negativ 2. Så det var svaret negativ 4,5. Eller börjar ni från 0 minus 9 dividerat med 7 minus 5. Så får vi negativ 9 genom 2. Och det är också negativ 4,5. Okej, för B kanske kan använda den här. B. Så, då har jag, här är A, där är B. Så har jag K är lika med 4 så tar jag med 5 genom negativ 1 minus negativ 3. Då har jag negativ 1 genom negativ 1 plus 3 egentligen den där. Så negativ 1 genom 2 så har vi negativ 0,5. Och tar vi på annat sätt så har vi K är lika med 5 minus negativ, minus 4, inte med negativ 4, minus 4 dividerat med negativ 3 minus negativ 1. Så har vi 1 genom negativ 3 plus 1 så har vi 1 genom negativ 2, det är också negativ 0,5.